Hej och välkomna till underbara Furuby gård. Stallsets anläggning här i Örsundsbro. Ligger i Mellansverige. Närmaste stad, Enköping, Uppsala, om det säger en år. På den här anläggningen bedriver vi vår träningsverksamhet. Där har jag ungefär cirka... Jag har plats för 100 hästar, men jag vill ligga på ungefär 80 totalt max. Jag känner att vi klarar inte mer och jag vill ge alla hästar så bra förutsättningar som möjligt, så att vi brukar ligga på 80. Det är fantastiskt fin miljö. Jag tror att hästarna trivs otroligt. Det är väldigt öppet, men samtidigt väldigt mycket natur. Så att jag tror att hästarna trivs väldigt bra här. Och en sån här dag när våren och fåglarna kvittrar, Delicious står där och njuter i sin hage, och det är hon som är urmoder just här på gården för oss. När man kommer till stallet som praktikant, då känner jag av läget lite och sen placerar jag ut er hos någon av våra anställda som får ta hand om lite uppgifter, och så ser vi hur det går. Det är väl fortkörning i regel, mocka, borsta, se hur vi arbetar, lära oss våra rutiner. Förhoppningsvis så lär man sig någonting, hur vi tar hand om våra hästar, hur mån vi är om våra hästar, så att man kan ta det vidare. Så förhoppningsvis så lär man sig en hel del på den här gården. Nu har vi tagit oss upp till huvudbyggnaden på stallet. Och här hittar vi då boende. Vi har ju 3 lägenheter för personal och praktikanter som kommer hit. Här finns det plats att sova, toalett och dusch. Fortsätter vi den långa korridoren har vi lite övernattningsrum då, som hästskötarna kan använda när de kommer hem efter trav. En av de bästa investeringar jag har gjort, för då har man en utvilad personal på morgonen istället för att de lägger flera timmar på att ta sig hem och ta sig ut. Här har vi då hobbyrummet där man kan tillbringa kvällar efter jobbet. Titta på tv, spela pingis, umgås, massage, titta ut på vacker miljö. Jag brukar säga att det är Delicious rum. Det är alltid hon som kommer vara nummer 1 på gården, oavsett hur bra de framtida hästarna blir. Så det är alltid hon som är den man förknippar med början av resan för stallet. Nu har vi kommit till köket. Finns det 4 mikrovågsugnar, spis, kylskåp, så det räcker till alla, även praktikanter. Så att det finns mycket space här och breda ut sig. Nu ska vi gå in i ett av stallarna. Se om vi kan träffa på någon här. Här är Jenny. Hon är massör, så att det är viktigt att hålla hästarna fräscha och fina. När man jobbar här, då får man gå väldigt mycket, för jag vill att hästarna ska få vara väldigt mycket, spendera mycket tid ute i hagarna. Så att det blir ju en hel del promenader, men samtidigt så tränas mina hästar i regel 2 gånger i veckan. Så att jag vill att vilan gör ju oftast de bästa hästarna. Så det får man ställa in sig på när man kommer hit. Att det blir lite promenader och leda hästar. Det är inte en häst inne någonstans, men det gör ingen. Det är bra. Alla är ute. En arbetsdag börjar ju klockan 7 normalt sett här, men det är ju upp till var och en. En del kan ju vara här klockan 05.30 och en del kommer 06.30. Jag vill dock att de inte är här för tidigt, för jag vill att hästarna ska få lite egen tid också. Men normalt börjar en arbetsdag, säg klockan 6-7. Sen ska hästarna ut, kolla så att de inte är sjuka. Och sen är det väl göra ordning sig till fortkörning. Den börjar klockan 8, så kör vi i regel 3 hit på måndagar. 3 hit på tisdagar och sen torsdag, fredag. Så att de tränar 2 gånger i veckan, mina hästar. I regel är ju de flesta som kommer hit har ju bra körkunskap. Så att de slängs in ganska fort i det tuffa fortkörningshitet. Så att det är inget att vara nervös för. Men vi brukar ha en bra dialog, de som kommer hit, hur det har gått och vilken erfarenhet de har, så att jag vet vilka typer av hästar jag ska sätta upp dem på och så vidare. Men sen har de ju oftast en
väldigt bra handledare som de får gå runt med och lära sig en hel del. Och genom handledaren får jag sen information när jag ska skriva lite listor och sådär. Så att det funkar väldigt, väldigt bra. Jag tror det är viktigt när man kommer ut på sådana här ställen att man får pröva det mesta. Inte bara gå och mocka boxar, utan även se hur vi jobbar med mot sjukdomar. För det är en stor del som kan sätta ner ett tävlingsstall i flera månader. Så att det är viktigt att lära sig de här bitarna från grunden. För jag är väldigt mån om att ha utspritt och väldigt noga med hur vi hanterar hygien och sådär mellan hästar. Sen är det viktigt att lära sig köra och hur min träningsfilosofi ser ut. Det tror jag att man lär sig ganska fort när man kommer hit. Här står ju då hästar som normala fall, Dom Fanucci, Brambling, miniatyrstallar där en skötare får plats utplacerad på olika delar av min gård. Just med det här, med tanke på att jag vill hålla virus och det borta, om man får in det i ett stall. För det är så mycket tävling när man åker runt och att man kan få in en sjukdomsbild i ett av stallarna. Då är det bra att det kan stanna just i det stallet om man ser det och hinner få sin uppfattning om vad det rör sig om för sjukdom innan det tar sig vidare runt på gården. Så att det är väldigt viktigt. Därför har jag byggt upp gården med många stallar. Långt ut på fältet här så ligger ju alla hagar och det är en bit att gå. Så är det ju varje morgon, men ingen har klagat än så länge och det verkar fungera jättebra. Och så är det ju ingen, jag har ju ingen motionskörning som vi kallar det, som många andra stallar har, utan mina hästar går mest i hagen när de vill ta åt sig träningen, och det gör de bäst i hagen. Så att där har vi det. Här är mina två rakbanor. Till höger den berömda sandbanan som formar alla mina hästar. Till vänster en slinga och en inbakad lätt rakbana som vissa hästar får träna på ibland när de behöver gå lite lättare. Just nu så har vi ju 4 tidigare elever från Vången som jobbar fulltid hos mig. Och det fungerar väldigt bra med praktik från Vången och sen att de kommer ut i arbetslivet, speciellt hos mig i varje fall. Mat får man stå för själv. Däremot så finns det ju kök och allt annat som man behöver för att laga mat. Det finns på plats. Sen om man behöver åka iväg och handla, så som sagt, det bor alltid folk på gården och det har alltid löst sig i alla tider med att någon kör de som är här till en affär i närheten. Nej, jag anser inte att man behöver ha ett körkort för att arbeta just här. Det finns ju som sagt var boende här, och ta sig till en affär i närområdet, det finns det alltid folk som behöver handla, så att det är inga problem. Det finns en hel del att göra runt om inom närområdet, eftersom det är 1 mil in till Enköping, det är 2 mil till Uppsala. Där finns det otroligt mycket saker att göra. Sen har vi som sagt hobbyrummet där vi brukar kunna umgås tillsammans någon gång då och då, så att det händer.